2254 2254 eller 5114 på matte 2 BC vux då. Jag hoppade över 2253. Ni får kolla svaret i facit. Det är redan okej där. Så 2254 är lika med lös grafisk ekvationen roten ur x och x minus 2. Ja, det kan vara jättesvårt att se, men det kanske det är 4 då, kanske. Vi får se. Vi kan lösa med grafiskt också med miniräknare. Vad heter den? Casio FX9750. Ska vi kolla. Ska vi sätta in dem då? Roten ur... nej, förlåt. Shift, roten ur x där. Sen den andra är x minus 2. Window, exit, okej. Så, och sen tar vi G-solve, intersection, F5 igen. Så får ni x är lika med 2, som vi har sagt då. Vi vill bara bekräfta att x är 4 och i 1, 2. Lös ekvationen grafisk. Så de träffar i när x är 4 och y är lika med 2.